Kom igen, här, ta min hand. Åk nu, åk! Åk! Ramla inte! Vad det gör, din feta röv! Kom igen! Ey, en av dem måste gå först. Åk, kom igen, åk! Nej. Param, åk! Först nu. Okej, hallå, en av er åker! Jag ska kolla. Kolla, det är ingenting, kolla! Kolla på dem! Kom nu, åk! Det här kommer bli galet.